Igår på väg hem så gjorde någonting så jävla pinsamt. Men eller jag hade så halsbränna, så jag gick runt och spottade. Alltså jag spottade liksom på vägen hem, så det låter jättekonstigt. Men jag är inte så duktig på att spotta, kan jag säga, för jag gör inte så. Nej. Jag gör inte så ofta. Nej. Och sen är det en liksom loska som hamnar snett och hamnar liksom på mig. Och då, alltså ganska stor, så att jag kommer så här, så bara, och så blir det lite så här, gud, vad gör jag nu? Jag har ingen papper eller någonting. Så det var som att jag gick med ett par steg och sen så bara, okej. Okay. Och så torkade jag liksom av det, torkade bort det med en annan del av jackan liksom. Aha. Och det tog ett litet tag och så gick jag så här. Och sen så när jag liksom var klar med det där så bara, tänk om någon står och kollar på mig nu från ett fönster och har sett det här. Eller filmat det ännu värre. Och liksom så här, kommer lägga upp det här och bara, sådana här tjejer som sitter på ett tåg och äter sina fötter. Jag glömde bort. Äter sina fötter. Ja, du har ju klart inte sett det här klippet. Äter sina fötter. Förlåt, du har ju fått förbi. Ja, nej, men hon sitter på tåg och blir smygfilmad för att hon sitter och petar bort hud och äter upp den. Förlåt. Det är inte alls samma sak. Det är inte riktigt samma sak såklart för det här spott, men ändå att det skulle bli en sån viral video. Tjej spottar på sig själv. Torka bort det med jackan. Typ. Exakt, man ser dig titta så här på sidan så att de är där. Exakt. Ah, det fick man tänka på en annan konstig video. Jag har sett det, hon åker tunnel. Jag tror hon är lite bakom flötet. Jag tror hon snor. Nej. Men hon håller på, hon sitter med klänning utanpå, hon har kläder på sig. Aha. Så sitter hon och smeker sig själv. Den är en vuxen kvinna och sen luktar. Nej men gud. Jag skulle inte klara av en sån situation. Du skulle ju kliva av. Jag skulle sitta så stel och låtsas som att jag inte har märkt någonting. Alltså den största elefanten i rummet någonsin. Får nackspärr för att du är så spänd. Ja. Ja. Ja, vi får hålla utkik. Vi kan väl googla på spottande tjej. Så det kanske du dyker upp där. Åh, fan alltså. Ja. Fy fan vad pinsamt. Det där du kommer att vara känd för. Ja, kanske. Spottdelen kommer vi behöva skriva om det. Ja, ja, absolut. Så att jag skulle få löneförhöjning. Så vi kan nyttja den här nya kändiskapen. Exakt. Ja, men bra då. Träna på spotta, helt enkelt. Ja, ja. Dagens lärdom.